El va 64, y mate 3B o 3, 3BC books. El va 43, mate 3C. Så har vi A där, beräkna. A, ser det. Så har vi 100 upphöjt till 0,5. Och det är samma sak som 100 upphöjt till en halv. Och då är det samma sak som roten ur 100. Så har vi 10. B, eller kanske jag vill ha en annan penna, så B. Vad säger den? Roten ur 10. Multiplicerar med roten ur 10. Det går inte var för sig, så vi kan sätta in dem i en och samma tecken. Under samma tecken. Då har vi 10 gånger 10, så har vi roten ur 100. Så har vi 10 också. C. Vad säger C? 100 upphöjt till negativ 0,5. Och det är samma sak att skriva 100 upphöjt till negativ en halv. Och då är det negativ. Så har vi 1 dividerat med 100 upphöjt till positiv nu, exponent. Varför det? Vi har en log, potenslog som säger så här. A upphöjt till negativ n är exakt samma att göra att 1 dividerat med A upphöjt till positiv n. Det är den som vi gör det där nu. Så har vi n dividerat med roten ur 100. Då har vi en tiondel. Eller 0,1 om ni vill skriva på det sättet. Men en tiondel, det är okej. Ska vi ta D? D. Ursäkta det där. Så har vi roten ur 5. Multiplicerar med roten ur 20. Det går inte att ta ut roten ur var för sig. Så vad vi kan göra, sätter in dem i under samma tecken. Så har vi 5 multiplicerat med 20. Då har vi roten ur av 100. Då får vi 10 också.